Panos, hur känns det inför Helsingborgs matchen här? Det känns bra. Det är klart det är tight matchande. Så att det är klart vi har lite tid på oss och se till att kropparna är fräscha och pigga. Men det känns bra. Vi kommer från en bra match där vi vinner ett derby. Vilket gör att vi självförtroendet är på plats. Och känslan är bra faktiskt. Hur gör man då för att efter en sån känslomässigt dränerande vinst kan man tänka ladda om och vara redo så kort inpå för nästa match? Nej, det är klart det är just när det är kring ett derby. Det är tidigare och efter så det är mycket känslor. Och speciellt nu har vi som sagt ett tight matchande schema så att det gäller att ställa om snabbt, fokusera på nästa motståndare även om vi vill så gärna njuta lite mer av ett derby som vi vann. Men det gäller att fokusera så snabbt och försöka få ut ännu mer av just derbyt genom att se till att gå upp till Helsingborg och göra en bra match. Vad har ni sagt då om Helsingborg? Som nykomlingar i Allsvenskan, men de är knappast nykomlingar om man ser på deras elva som startar eventuellt. Vad har ni sagt där? Nej, det är klart. Det är ett bra lag. De har inte förlorat hemma i år, så att det är klart det blir extra viktigt att vi fokuserar på att göra rätt saker, se till att vara effektiva och försöka bryta ner dem. Så att vi har analyserat och vi har gått igenom det som ska, så att vi är redo. Vad är viktigast för er då att det ska sitta för att få med sig ett bra resultat? Ja. Nej, jag tror det viktigaste är som sagt, vi kommer från ett derby som jag tror sitter i oss lite grann med en positiv känsla. Och det är lätt att man kanske känner att man blir lite sådär nöjd med tanke på att man mötte Djurgården och man vann. Men det är viktigt att vi ändå har samma inställning, samma fokus och att vi ändå ser det som ett ännu derby som vi ska vinna. Och för att få full effekt av de tidigare matcherna också, se till att vi håller den här streaken nu.